Vi älgar har samlats här ikväll för att prata om hur vi ska göra för att få det bättre här i skogen. Älgarna har ju tidigare alltid fått bestämma över sig själva. Men nu har vi fått vissa problem som vi måste ta itu med. Älgarna demonstrerar, älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Vi älgar kräver, för det första, totalt förbud mot all jakt i skogen. För det andra, stoppa alla kalhyggen. Och för det tredje, fri passage över alla vägar. Älgarna demonstrerar, älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Vi älgar vill ha större jämlikhet. Tror jag det. Och vi måste få bort biltrafiken från vägarna. Ni vet, många av våra kamrater har råkat illa ut på vägarna. Vidare. All besprutning av maten måste omedelbart upphöra. Vi mår inte bra av det. Låt oss enas under parollen: fritt fram i skogen! Fritt fram i skogen! Älgarna demonstrerar, älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Älgarna demonstrerar, älgarna har fått nog. Älgarna vill ha trygghet här i sin egen skog. Älgarna demonstrerar, älgarna demonstrerar, älgarna demonstrerar, älgarna demonstrerar. Det ska bli skönt att få bort allt dumt förtal om att vi skulle hålla gång och dansa Bossa Nova i skogen. Jo, Elbert, det var ett underbart tal du höll. Jag är så stolt över dig. Prat, jag gör bara min plikt som vanlig hedlig älg.